I 1949 så fann vi på en backe i södra Skåne ett stort antal brända flintor. Och vi kunde snart konstatera att det rörde sig om så kallade tunnackiga flintyxor som hade förstörts medvetet. Det rörde sig om flera tiotal, kanske 100-tal flintyxor som daterar sig till ungefär 3600 f.Kr. Och när vi hade gått igenom dessa så kunde vi konstatera att det fanns mycket stora flintyxor som man hade förstört medvetet med eld. Och när detta publicerades så efterlyste vi fler sådana platser där man troligen med form av brandoffer har offrat föremål till gudarna. Och det visade sig att för bara ett par år sedan så fann man en boplats i närheten av en plats som heter Kvärrestad, också i södra Skåne. Och där fanns också många brända flintor. Men vi kunde konstatera att det rörde sig om en helt annan tidsperiod. Ungefär 1000 år senare, 2400 f.Kr. Då har man under sen stridsyxekultur, alltså motsvarigheten till dansk enkelgravskultur, offrat hundratals yxor, flintspetsar, även stenyxor som man har slatt i sönder om det inte har gått att bränna dem i sönder. Och en hel del lerkärl som man har också slatt i sönder. Och detta har bränts och sen har man lagt ner det i gropar. Och vi har börjat arkeologiska undersökningarna och kommer att fortsätta under detta år. Och vad vi vill göra med detta experiment, det är att försöka få fram hur har man gått tillväga när man har bränt i sönder yxorna. Har det varit okontrollerat att man har lagt dem i ett stort bål och sen bränt dem? Eller är det så att man har bränt dem i kontrollerade former? Alltså någon form av kontroll av elden och värmen. Och vi kan nu konstatera genom de undersökningar eller de experiment vi har gjort att det rör sig om både en okontrollerad bränning där man har lagt föremålen i en stort bål och kontrollerade bränningar. Det är så att i båda fallen så får man vattnet i flintan att komma ut. Men i det ena så är det en chockartad påverkan som gör att flintan sprängs i sönder i 1000 bitar. Och i det andra så kan vi få ut vattnet och flintan på ett kontrollerbart sätt. Men det spricker inte upp totalt utan det blir ganska opåverkat. Och det har vi gjort på det viset att vi har lagt flintan först mellan sandlager och mellan träkolslager. Och på det viset värmt upp flintan för att få ut vattnet. Och sen har vi lagt flintorna, eller i detta fallet alltså yxor, i kolet. Och på det viset så har vi lyckats att behålla formen. Det har uppstått sprickor, men det är ganska begränsade sådana. Och när det gäller det här kontrollerade försöken så påminner det ganska mycket om fynd, inte bara i södra Skåne utan runt om i Sydskandinavien i anslutning till megalitgravar. Där hittar man ganska ofta eldpåverkade yxor. Men de är alltså inte så kraftigt upphettade att de har gått i många bitar utan man hittar dem nästan helt och hållet intakta. Och nu vet vi i de här experimenten både hur man verkligen förstör yxor och hur man kontrollerar förändringen av yxor från den vanliga flintfärgen som är svart till brunt och sen till den vita färgen som uppstår när man får bort all vatten ur flintan.